Oj, herregud. Okej, okay, alltså, gör den här. Okej. Okay. Oh my fucking god. Yeah, and the pizza. Okay, yeah, and the garganelli. Mm. Perfect. Okay. Thank you. Ciao. Ciao. Ooh, we're ordering food. Oh my god, it's gonna be amazing. I'm starving. Yes, let's do mukbang. Pizza, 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 pizza. Pizza, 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 pizza. Yeah. And pasta. And burrata. We're excited. Who wants the pizza? Hello? Oh, hi. Oh, amazing. Ciao bello. Okay, ciao bello. Bye. Oh my god. Guys, det här ska bli så gott. Maten har kommit. Magarna är redo. Snarare starving. And we're duking up. Let's dig up. Okay. Och of course så lyckades jag göra dubbel betalning. Så oh my god. Alltså look at this honey bunny boo. Yum for my tummy. Okej, okay, big shout out till mamma pizza Kronigatan. Vi älskar mamma pizza. Så, skål. Jag gjorde dubbelbetalning så jag mamma pizza. We love you, okay? Love you. Yeah. Mm. Här, åh fy fan. Här pappa. Mm. Åh fy fan vad gott. Åh, oh. Jag faktiskt den också. Mm. Åh, oh, dig. Mm. Oh my god. Mm. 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 Nej. Ska vi stänga av lite nu så vi kan njuta? Jag tänker dem här. Jag krigar helt seriöst i mig i den sista posten nu. Det är knappt plats. Alltså, I'm so full. Ja, men vi har ätit helt seriöst. Vi har varit så stora duktiga tjejer. Vi har ätit upp nästan all mat. Men after food, some dessert. Yes. Inte vilken dessert som helst. Det blir, vad ska vi kalla det? Som heter, ja vad var det? Dalgona Coffe. Dalgona, Dalgona. Men den är fantastisk. Så, telling the tips is true. Okej, okay, vi ska göra en kaffe som heter Dalgona Coffe. Ni har säkert sett den på massa TikToks, på massa YouTube-videos. Vi blir lite inspirerade och tänkte göra en cocktail. Det kan vi göra en cocktail av. Ja, så det är det vi ska göra nu. Vi ska guida er igenom hur man gör en whipped, hashtag whipped coffee cocktail. Challenge. Vi har inte testat det innan så att ni får vara med nu när vi liksom gör den first time. Vi tar det med, let's duka fram allting då. Så, shout out till Nescafe. Okej. Okay. Oj. Amarula. Okay. Så, nu ska vi alltså göra, vad var det hette? Longa coffee. Alltså och det blir typ sån som, alltså det blir som grädde fast det inte är någon grädde. Men precis, det blir en typ vegan-aktig, alltså, foamish. It looks shit amazing. You can see the picture here. Så vi har hittat lite inspiration. Mm. Oh, oh my god, vi måste göra en cocktailvloggen version av det. Så visa, vi börjar med skoda. Ja, ska vi köra varannan? Ja, absolut. Okej, okay, jag börjar. Så let's start with two so tablespoons. Two tablespoon. Med instant coffee. Yeah. Socker. Jag kan ställa undan det inte längre. Okej, så nu kommer vi till, du får köra resten här nu. Oh. Det ska vara två stycken teskedar med varmt vatten. Så nu får du, så ska vi ha amarula, för vi vill ha amarula smak på det här skummet. Okay. Nu ska vi. Och nu, oh my god, det här kommer bli så gott. Okej, okay, vispa, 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 nu måste man vispa. Nu vi måste se till att det inte är klumpigt också. Nej men det kommer försvinna sen, men det här blir, åh, det luktar typ svingott redan. Bara. Men det löser sig inte upp. Jo då. Ska vi ta det på? Nej men jag tror att det här kommer gå bra. Det är så, man ska göra fint. Ska man göra 4000 lättare en gång. Ska det är 15 minuter. Ja, tänk om vi failar nu. Eller hur? Holy mackerel! Nu ska man vispa då. Vispa som fan. Jag vispar som fan. Whisp that shit out of this coffee. Ah, it looks nice. Oh, skratt. Alltså det är vispa, vispa. Jo, men nu händer det grejer här! Kom igen! Så, vi skulle ta en elvisp.
Wow, this shit looks awesome. It's so amazing. Nej, nu får det vara man inte. Vet du, shit. Oh, oh. Jävlar alltså. Nej, 8 minuter. Vad ska vi ta på? Oh my god, it's so funny! Pallar man inte att sitta så här? För att, alltså det är ju inte att Elvis inte göra det. Men så bara, fuck this shit. You guys wanna see us doing this. For sure. Kör på, kör på, kör på. Alltså det här är liksom, tänk snabbare, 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 snabbare. Yeah! Oh, det blir shit, with that shit, with that shit. Jag ska visa. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. 12 minuter, så det är 3 minuter. Nej, men vi har 8 minuter igen då. Oh my. Ah! Gud, vad ond då. Lite sån change. Det är, man ska typ kunna vända det upp och ner. Okej, guys. Det som händer är att det blir typ inte fluffigare än så här. Så här hade det varit i typ en kvart nu. Men vi misstänker att det är för att vi har i Amarula. Det är en sak som är säkert. Det är jävligt gott. Tro mig, alltså Lisa har vispat som en albatross. Look here. I'm an albatross. Oh. See the play. Vad det? Åh, oh, det blir fan fint. Där vet du. Här är vi, ja. Kan jag testa igen. Någon tror, jag tror det var lite för breda glas. Jag tror det var. Men ja. Fan, vi skulle haft i botten. Perfect. So guys, camera is dying. Yes. Så det här är alltså våran twist på whipped coffee. Så, och tack för att ni har kollat. Love you guys. So, oh my fucking god. Holy five. Boom, boom. Vi seriöst rekommenderar att göra en liten twist på whipped coffee. Och ha lite Amarula i. Mm. Och gör en cocktail av det. Alltså det här, skippa desserten och gör den här drinken. Alltså, om man har typ tjejmiddag eller bjudning och alla tjejerna är såhär, okej, ni ska gå ut, ni vill helst inte trycka i dessert. Alltså hela receptet kommer stå här under. Och tack som fan till alla som please don't forget to subscribe on our YouTube channel. Yes, guys, okay, this is a wrap. Thank you all for watching. We love you and I hope you enjoy this video. Adios, chicas and chicos. Adios, love you. Love you.